Hej! Jag heter Hans Carstensen. Jag har jobbat som romancoach i massor med år. Coachat massor med författare. Och nu är det din tur. Det ska bli väldigt roligt! Innan vi går vidare! Ta och prenumerera! Tryck på subscribe-knappen här nere så missar du inte ett enda avsnitt! Idag ska vi prata om Quentin Tarantino och lära oss av honom. Men hur ska vi kunna lära oss av Tarantino? Han jobbar ju med film! Häng med så får du se! ska vi jobba med Tarantino. En sak som Tarantino förfasar sig över, det är Hollywoods och tv-världens jakt på idéer. Quentin Tarantino menar, han jobbar inte med idéer, han jobbar med stories. Och vad är skillnaden på en idé och en story? En idé, det kan vara till exempel, han var mobbad, men så jobbade han sig upp och fick revansch. Det är en idé. Vi vet ungefär, när vi börjar titta på den, så, börjar, så vet vi ungefär hur den ska sluta. En berättelse, där ligger läsaren aldrig före. Berättelsen har hela tiden övertaget. Så att den enda möjligheten för läsaren att hitta någonting är att läsa vidare. Eller titta vidare, om det gäller film. Därför ska du se till att inte tänka på idéer. Du ska inte tänka på att jag ska skriva en sån berättelse. Utan du ska tänka på att utveckla någonting som du inte själv ens vet slutet på. Du ska själv vara nyfiken på vad som ska hända medan det hela vecklar ut sig. Det här kan ju bli lite problematiskt när jag snart i nästa avsnitt börjar prata om struktur. Du måste ha en struktur, eller det kan vara bra med en struktur. Men det kommer vi till då. Det är inte motsägelsefullt för att du formar ju i hela och vet så småningom vart din berättelse ska leda när du har kanske strukturerat den. Och då kan det vara bra att göra en aktindelning till exempel. Men du ska fortfarande vara hela tiden på tårna och tänka att nej, den ska ta den här vändningen istället Storyn ska överraska mig här. Den ska överraska mig, för då överraskar den läsaren. Okej, okay, det andra som jag tycker är fascinerande med Quentin Tarantino det är att han använder sig av sånt som händer i hans liv just nu. Medan han skriver sin berättelse så tar han med det som händer i hans liv medan han skriver berättelsen. Okej, okay? det skulle ju kunna innebära att om du till exempel har ramlat på cykeln en dag och sen ska du hem och fortsätta skriva din roman. Då kanske du ska ta med det i berättelsen. Eller, du har fått kontakt med ett gammalt befäl som du hade i lumpen. Då kanske det, det där befälet ska komma in i berättelsen. Ja, Sådana saker. Var vaksam på vad, vad som händer i ditt liv. Alltså, var inte bara fokuserad på storyn där borta. Utan storyn händer lika mycket här. Eller här. Den tredje saken som jag tycker är fascinerande med Quentin Tarantinos sätt att arbeta det är att han befolkar sina berättelser med människor som står inför något avgörande i sitt liv. Och Det gör att de måste agera på något vis. Det är inte bara det att de har ett projekt. Liksom. Ja, det är viktigt med ett projekt. Utan det är det att det här projektet måste bli gjort snart. Och att det här projektet upptar hela deras gestalt med ångest, beslutsamhet, tanklöshet, obeslutsamhet och så vidare. När John Travolta i Pulp Fiction pratar med Samuel L. Jackson innan de går in på det här rummet och det börjar skjutas. Då är han helt upptagen med att han måste bjuda ut chefens fru medan chefen är bortrest. Han har fått det i uppdrag av chefen. Och den här chefen är också en, en otroligt grym person. Det är därför han pratar i bilen om det här med, med mat och såna här grejer. Han börjar prata. Vilken, vad, vad vet du om henne? Den här chefens fru och så vidare. Om ni bara tittar på Tarantinos filmer utifrån det här så kommer ni upptäcka. sådana här saker. Så, det är en myt i mycket om Tarantinos filmer att ja, det är folk som har, pratar en tuff dialog och att det är väldigt mycket våld. Personer som pratar om Tarantino på det sättet har inte studerat Tarantino på djupet. Nu ska vi göra en övning här. Eller du ska göra en övning. Som gör att du ska få testa det här lite. Då tänkte jag att du ska ta och sätta in en karaktär i en livsavgörande situation. Jag har skrivit inledningen. Och inledningen ska jag läsa upp nu. Så skriv en fortsättning på den här. Vera sitter och äter frukost. Hon vet att det är idag hon måste Punkt, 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 punkt. Här får du fylla upp med någonting. Och som vanligt, pausa här om du vill ha tid att göra övningen. Den fjärde och sista grejen som jag tycker att vi ska lära av Tarantino. Det är att de här människorna, de här karaktärerna som han befolkar sina berättelser med, de är ju inne i något viktigt, de är inne i ett livsavgörande projekt på något vis. Men de lever också ett vardagsliv och det är det som är så intressant, att vardagslivet liksom, det fortsätter att existera. Jag är lite trött på berättelser där det bara är projekt, där det bara är berättelse, berättelse, berättelse. berättelse. Där det blir skrivet på något vis, man hör författarens röst nästan. Nej, men i Tarantinos i universum så har karaktärerna, samtidigt som de gör det här viktiga, så lever de sitt vardagsliv. Till exempel i Django i början, då har ju tandläkaren, han kommer in till sin tandläkarvagn där med, med en dallrande tand längst uppe på taket. I Kill Bill, en av de första scenerna, när Uma Thurmans gestalt ska faktiskt hämnas på och mörda en tidigare kollega som har svikit henne. Vad är det som händer då? Jo, då kommer den här kollegans dotter hem från skolan. Eller om det är förskolan. Så att det blir inte bara den berättelsen utan vardagslivet i den här människans liv dyker helt plötsligt upp. Vi ska göra en övning när det gäller det här också. Den andra och sista övningen. Jag har skissat ett scenario. Helt kort. Det är ett jag som sitter på ett tåg och planerar ett rån. Din uppgift blir att föra in jagets vardagsliv mitt i det här. Jag sitter på tåget och planerar hur jag ska utföra rånet. Ja, det var andra övningen. Hoppas du hade kul. Och som vanligt med de här övningarna så gäller det ju att göra precis som man själv tycker. Jobba precis som man själv känner. Känner du för att skriva stödord, gör det. Känner du att skriva dialog, gör det. Känner du att skriva berättande text, gör det. Det finns inget som är rätt och inget som är fel. Du gör som du känner. Okej, okay, det var en liten tur in i Quentin Tarantinos sätt att tänka. Hoppas det gav dig någonting. Om inte, så har du ett nytt klipp snart. Nästa klipp, nästa vecka, handlar om hur man kan strukturera sin roman. Ses då! Och Lycka till med romanen!